allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video ska vi göra en haul. Och jag sa väldigt nyligen att jag skulle ha no buy och jag ska inte köpa något mer nu efter det här på ett tag. För att den här dagen får liksom inte riktigt räknas. För jag och Ilma var på hallarna. Ingen ursäkt överhuvudtaget, men så här är det. Jag har shoppat mer och tänkte visa er. Och det är ganska mycket kläder så att jag tänker att jag gör en liten try-on-del. Men jag börjar med det som inte är kläder för er som struntar i kläder. Så om ni tycker om mina hauls får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Jag ska se om jag kan försöka länka till lite av grejerna i alla fall nere i beskrivningen. Men jag kommer också berätta varifrån de är så får ni så ni vet det. Och i den mån jag kan använder jag som vanligt givetvis reklamlänkar. Vilket innebär att jag tjänar några kronor om ni väljer att handla via dem. Kostar er ingenting extra men det hjälper mig väldigt mycket. Så jag uppskattar om ni har dem i åtanke när ni shoppar på nätet. Jag tänker att vi drar igång på en gång då. Och jag och Hilma var som sagt på hallarna häromdagen. Och på kvällen där tyckte jag väl uppenbarligen att jag inte hade shoppat tillräckligt. Och det var nog också den dagen som Flair släppte sina fransar. Så givetvis blev det en beställning från Kicks också. Men jag tänker att vi börjar med den. För att det är väl det allra roligaste. Då köpte jag Therese Lindgren och Beauty Blenders. Beauty Blender? Den var på jättenedsatt rea. Och Beauty Blenders är alltid bra att ha nya. Så den fick följa med hem. Sen fick också min favorit handsprit följa med hem. Och det här är från Keep It Clean. Det är deras Watermelon Antibacterial Hand Sanitizer. Quick dry on the go. Jag tycker den här är skitbra för att den torkar inte ut händerna alls. Den är jättebra och luktar väldigt gott. Jag har också testat den med citron och den tycker jag luktar gin. Så den rekommenderar jag inte. Men det kan bara vara för att jag associerar citron och lite sprit med gin tonic. Nej. Den är inte så kul. Men den här är riktigt bra. Så att det här är min tredje eller fjärde flaska med handsprit av den här sorten. Sen köpte jag också hem Anastasias ögonprimer för att prova. Den här har jag sett väldigt många använda och jag vet att det är många som tycker om den. Så jag tänkte att det var väl dags för mig att ge den ett försök då. Har ni testat den här får ni gärna skriva en kommentar och berätta vad ni tyckte. Det ska bli kul att testa den oavsett. Och så var det ju det här då. Flair. Märket som är Kicks eget som har världens bästa borstar har släppt fransar och jag har alla fyra. Frans nummer fyra har jag på mig nu. Alltså hur fina som helst. Och jag kommer lägga in lite klipp närmare så att ni ser dem ordentligt. Men alltså, de har släppt fyra stycken, jag köpte alla för att jag såg dem och kände att jag behöver alla. Och det gjorde jag rätt i, för att de här är hur fina som helst. Wow, wow, wow. Det ingår lim i, jag testade aldrig det limmet idag för att jag har ett favorit från Eyelure som jag gillar. Men, så det kan jag inte säga någonting om. Lite hårt band, vilket kan vara både bra och dåligt beroende på vad man gillar. Jag tyckte de var enkla att sätta på och det blev ännu enklare med den här. Flair har alltså en egen ögonfranspinsett som har. På fransarna enkelt. Väldigt, väldigt bra. Jag ville ha en sån här, eller jag ville testa en sån här väldigt länge. Men jag har bara inte kommit till skott och köpt en. Och nu när jag ändå köpte fransarna och de släppte en sån här så tänkte jag, då tar vi en sån här. Och så är den så fina blåa. Jag gillar blått. Sista grejen från Kicks är från Origins. Och det här är deras Drink Up Nourishing Avocado Lip Butter. Det här är för att jag vill ha någonting kul. Rikt återfuktande på natten när jag sover. Och jag såg det här på Instagram, deras Instagram, och det ser fantastiskt fint ut. Luktar gott. Så det är bara ett tjockt, tjockt smör som man har på läpparna. Återfuktande och bra. Jag hoppas att jag kommer tycka om det. Mina läppar är lite känsliga med eksem och sånt där. Och det här är det enda som funkar egentligen, men jag vill gärna inte vänja mig för mycket vid den här om man säger så. Det är vad jag menar. Det känns som att man vänjer sig vid ett
läppbalsam och sen när man tar något annat så eller till slut kommer inte det här funka längre. Och det gör mig rädd, för det här är det enda som funkar. Så jag tänker att vi får försöka blanda upp det lite. Men det var allt i sminkväg. Inte supermycket smink, men lite tillbehör och sånt i alla fall. Sen var vi då på hallarna och jag kan visa det jag köpte på Normal, som är en favoritbutik. Jag handlade ju där även på Kungsmässan när jag var där, som ni såg i min förra haul. Alltså det är en så rolig butik. Sen kommer man ju hem med sånt man kanske inte behöver, men jag tyckte att det här var bra grejer, alltihopa. Jag vill säga ett par sockar. I'm bananas about you. Snälla. Ett par bananstrumpor som är ljusblå, jag behöver ju dem. Det förstår vi allihopa. Så det här är nog mitt bästa köp. Jag ska lägga ut en bild på de här på min Instagram. Och den ska ni gå och gilla. Så ska ni skriva, gud vilka fina sockar. Bästa köpet du någonsin har gjort. Så kommer jag känna att det var värt de 30 kronorna. På Normal köpte jag även ny tandkräm för att min är slut. Och jag vet att jag har testat den här innan och tyckte om den ganska mycket. Så att jag hoppas att det är den här i alla fall. För de har ju några olika. Och jag är absolut inte en Pepsodent tjej i vanliga fall. Förutom när det kommer till den här Gold eller vad det nu heter. White now. Tandkrämen är i alla fall blå. Alltså själva tandkrämen. Och det gör att tänderna ser väldigt vita ut efter borstning i alla fall. Så jag vet inte om det faktiskt hjälper. Men det är lite kul. Och sen, hörni, hittade jag mina favorit Oreos som de har slutat göra. Antar jag, eller de tar inte in dem på någon av livsmedelsbutikerna här i alla fall. Och inte någon annanstans i hela världen har jag hittat dem. Men jag hittade dem på Normal, så jag köpte 2 paket. Oreos med mint smak. Och nu är det vissa av er som tänker, ja, mint är tandkräm och... Ja. Men jag gillar mint och Oreos. Och det här smakar typ After Eight, fast... Oreo edition. Alltså, åh, är de så goda. Så de rekommenderar jag att testa om ni hittar dem någonstans. Jag vet inte vad som har hänt med dem. Men de finns inte på någon av butikerna här som hade dem innan. I alla fall. Jag bara chansar att de har utgått. Sen kommer vi till nästa grej. Och den här var inte ens jag med och köpte. Utan jag tar med den ändå. Bara för att jag tycker att den är väldigt fin. Och det här är mitt nya mobilskal som är från Holdit. Det jag har just nu är samma fast i lila. Men det har gått sönder lite här nere. Och så har det fått en liten luftbubbla här. Och jag kände bara att jag vill byta färg. Så nu ska jag ha ljusblått istället för ljuslila. Som ni, alltså ni kommer märka att jag har skiftat lite från det här ljuslila till det ljusblå. Men också pastell överlag just nu verkar tydligen vara min grej. Jag tycker i alla fall väldigt mycket om mitt sånt här skal från Holdit. Och när Hilma var på GKs sist så bad jag henne köpa ett sånt åt mig. Så var det med det. Sen kommer vi in till kläderna då på riktigt, utöver sockarna. Och vi börjar med New Yorker, som var första butiken vi gick in i. Och en av orsakerna till att vi åkte dit, kan jag väl säga. Det första jag plockade med mig från New Yorker är den här stora svarta oversize t-shirten som jag brukar ha som pyjamas t-shirt. Jag har redan en likadan, exakt likadan i en samma storlek och hela köret. Jag har XXL. Att, ja. Det är mysigt med en stor tröja i alla fall. Och den funkar typ som nattlinne på mig, vilket är väldigt, väldigt trevligt. Och jag har haft den andra ganska länge och tvättat den mycket och den är fortfarande exakt lika skön i materialet. Så då tänkte jag att jag köper en till så att jag inte behöver vara utan när det är tvätt dags. På New Yorker så köpte jag även den här tröjan som var samma märke som den svarta. Tyckte den var hur söt som helst. Den har lite sån här rynkiga på armarna. Lite rynk på armarna och här nere i botten. Och jag kommer givetvis visa den på. Den tyckte jag var väldigt söt så den fick följa med mig hem. Sen vet ni, hittade jag ett par byxor. Det här är ett par svarta kostymbyxor som är långa och vida. Som passar. Alltså det händer inte att jag hittar såna här som är tillräckligt långa. För det första som är tillräckligt långa. För det andra som passar bra över mina höfter. Och för det tredje så sitter bra i midjan. Alltså det finns inte, så att jag, när jag fick på mig de här
så kände jag bara, ja, den åker med hem på en gång. Så det fick de göra. Alltså de är så fina, jag tycker de är precis lagom liksom skräddade. Alltså det, de kommer jag kunna använda jättemycket, både typ på jobbet och även om jag ska ut och äta eller om jag ska ut på drinkar eller om jag ska på dejt eller någonting. Jag är väldigt sällan på dejt, men om ifall att så har jag ett par byxor att ta på mig då. På hallarna gick vi också till XXL och jag köpte nya löparskor från Hoka. De här är ljusblå och lite neon. Vad heter den här färgen? Neon persika. Peach. I. Eller? Aprikos! Aprikos! Eller va? Ja, ni ser ju färgen jag själva. Väldigt fina. Jag har ett par från Hoka tidigare som jag älskar att vara ute och springa i. De är helt svarta. Men ibland vill man ha lite färg och jag behövde också ett par nya för att jag har sprungit ur de andra snart. Jag ska lägga in sula i dem så att de håller dem lite längre. Men Hoka har varit jättebra för mig. Så de rekommenderar jag att ni kollar in. Och på XXL har de också en superbra maskin så att man kunde ställa sig på den och så analysera den ens fötter och så berätta den vilken typ av sko som passar den bäst. Vilket är väldigt bra. Så det viktigaste är inte hur skon ser ut utan att den funkar för din fot. Och det kommer den här göra, hoppas jag. Sen åkte jag och Hilma till Lager 157 efter att vi hade varit på hallarna. Jag prenumererar på Lager 157s nyhetsbrev och har fått jättemycket mejl i senaste. De är väldigt bra på att skicka ut mejl, alltså hela tiden. Nu de senaste mejlen har det varit väldigt mycket fina grejer. Så att jag har varit lite sugen på att åka dit. Och när vi ändå var på hallarna så tänkte vi att då tar vi två flugor i en smäll och åker till Lager 157 också. Så det första jag fick med mig därifrån är en stickad tröja i ljusblått. Skräll. Och den här har jag redan fast i svart. Så att det var en given tröja att få med mig hem. Jätteskön. Väldigt gosigt material. Det försvinner lite när man tvättar den. Men den är fortfarande väldigt bra. Det är en väldigt bra tröja att bara ha och slänga över grejer. Så att den här tyckte jag var väldigt fin. Sen fick det även följa med en till svart t-shirt som har sån här rynkrynk där och rynkrynk här nere. Den här är helt lång, den andra var lite croppad, den som jag hade från New Yorker. Men de här är de bästa t-shirtarna jag har just nu. Alltså, jag vet inte om de heter något speciellt. Nej, topp. Det var bra. Kostar 30 spänn. Jag tror jag har två eller tre svarta och någon rosa. Och nu har jag då köpt en svart till för att det använder man jämt. Men ska vi se vart den tog vägen. Jag hittade den också i gult. Min favoritfärg. Så en gul har jag nu också. Väldigt, väldigt fin tycker jag. Och det här är väldigt skönt material. De sitter fint på mig tycker jag. Och ja, men jag kan ha dem till det mesta. Vilket vi tycker om. Sen har vi också ett vanligt vitt linne från Lager 57. De här tycker jag är de bästa för att de har dubbel linning här uppe vid brösten så att man behöver inte ha BH på sig i de här, vilket är väldigt trevligt. Och det här är också de bästa linjerna som jag har. Jag har nog kanske fem av varje färg, svart och vitt och ett grönt tror jag. Så de rekommenderar jag er att testa om ni ska till Lager 157 någon gång. Sen hittade jag en till ljusblå topp som jag tyckte var väldigt söt. Och det här är en polo-topp. Som bara är helt vanlig ribbad. Den är croppad. Också jättesnygg tyckte jag. Jag brukar inte ha på mig sånt här. Men jag tänkte att man kan väl utmana sig själv lite grann. Och om det inte är den här sommaren så vet jag inte när jag ska göra det. Så att det blir den här sommaren. Oavsett vad jag tycker eller inte. Sen har vi mer gult. I form av en hoodie. Som är jättemjuk och gosig inuti. Och svinmysig. Den har inga fickor eller något sånt där. Utan bara en helt vanlig sån här. Jag slänger på mig den istället för jacka. Type of thing. Liksom. Superduper mysig. Rekommenderar
Sen har vi också en kofta som är i ljuslila. Den fanns i ljusblått, men jag kände att jag får liksom bromsa mig lite. Jag kan inte ha allt i ljusblått. Men tydligen kan man ha det mesta i ljuslila. Så den fick följa med hem i ljuslila. Och jag tyckte den här var väldigt, väldigt fin. Kan man ha typ till den här kjolen som jag har på mig nu. Jag tror att jag kommer visa den med den här kjolen jag har på mig nu. Vi får se. Det är i alla fall väldigt, väldigt sött. Och känns som en bra grej att ha i garderoben. En sån här liten gullig kofta. Sen är vi faktiskt på sista grejen. Och det är ett par skor. Också från lag 157. Som ser ut så här. Jag har dem i grönt redan. Så att jag vet att de är väldigt sköna och bekväma att gå i. Och jag tänkte att det kan vara kul med ett par nya skor. 200 spänn. Värt. Snygga, sköna, enkla. Mycket bra. Så det var allt för den här halen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Om ni har det får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och såklart prenumerera. Tusen tack för att ni tittat idag. Vi ses igen i nästa video. Hejdå!